Moa Martinsson, skriften och driften i ny belysning. Och Alice Lytken som minns sin kollega. Moa var en underbar människa. Hon tyckte väldigt mycket om att komma hit. Du gråter. Ja. Teater Galeasen i Stockholm. Nu spelar de Caligula av Camus. Skulptören Torsten Renqvist i ateljén. I höst publicerar han sina dagböcker. På en liten gård i Sörmland. Den är inte alls stor. Torpställe skulle man kanske kunna kalla den. Där bor Moa Martinsson, skadarflickan från Östergötland, en arbetets och kärlekens författarinna. Där lever Moa i vardagslag, mitt ibland sina böcker och manuskript. Men ibland tar hon permission från skrivbordet. Och när höstmånen står praktfull över det sörmländska landskapet går kräftorna inte säkra. Välkomna till kulturen och till Moa Martinssons torp Johannesdal i Sorunda på Södertörn. Vi är här därför att Moa Martinsson, hennes romaner och hennes 30-tal står i centrum för programmet ikväll, den närmaste halvtimmen. Och utgångspunkten, det är din avhandling i litteraturhistoria, Ebba Witt-Brattström. Den heter Moa Martinsson, skrift och drift i 30-talet. Det här vi såg på en SF-journal från början av 40-talet, det var ju, då var ju Moa en etablerad författare, men det var också en, det var den vanliga bilden av henne. Ja, jo, hon är den här stora, framforsande, mytiska modersfiguren kan man säga. Och man märker det när man går igenom mottagandet av hennes böcker. Att där kan stå sådana saker som att hon... De är som framsprungna ur en havande kvinnas köttfrodiga fantasi. Och hon, lika ofta som barnen förr föddes i torpet, föds nu varje höst en välskap bok av Moa Martinsson. Och överhuvudtaget så framstår hon just som en sån här naturkraft, någon slags urkälla. Och det sprutar och det pålar och det rinner ur hennes penna. Och det var ju, det var tidens kritik, och det är också det eftermälet hon har i litteraturhistorier som kommer ut nu idag. Mm. Det står att Moa Martinsson var absolut den ursprungligaste berättarbegåvningen, ja, i den här gruppen proletärförfattare. Men hon var odisciplinerad. Ja. Ostrukturerad, och hon kunde kanske inte riktigt skriva, anar man. Utan det är bara, det är på något magiskt vis så får hon de här tecknen att fästa på pappret. Men du har med din bok, som åtminstone jag tyckte var väldigt spännande att läsa. Du går igenom Moas böcker och öppnar någonting som tydligen ingen har tänkt på. Ta dig mödan och visa att hon var en mycket medveten författare. Mm. En av modernisterna, lika väl som de andra. Inte någon urmoder som flödade bara. Nej, jag menar att hon var så högst medveten och visste precis på pricken vad det var hon gjorde. Och att hon visste att hon hade ett material som faktiskt inte hade kommit på pränt tidigare. Att hon liksom kommer in i den svenska litteraturen med något alldeles nytt. Och att det är moderskroppen. Populär bland läsarna, det har ju Moa alltid varit. Men hon har alltså inte tidigare ansetts intressant för forskare och litteraturvetare. Innan vi kommer in på det här, hur du har arbetat och vad du har kommit fram till, så tycker jag att vi tittar ett tag på hennes tid. Tiden för hennes debut,
1933 och det svenska 30-talet. Sverige under 30-talet är en del i en industrialiserad värld i kris. USA och Europa tyngs under depression och massarbetslöshet. Miljontals människor saknar möjligheter att försörja sig. I Spanien krossas den folkvalda regeringen av Francos fascister med hjälp av Hitler och Mussolini. I Tyskland rustar man för ett andra världskrig. Här hemma är det riksdagsval och den första socialdemokratiska regeringen bildas 1932. Per Albin Hansson blir statsminister men får de närmaste åren ingen riktig möjlighet att påbörja bygget av sitt folkhem då regeringen inte har egen majoritet. Men offentliga beredskapsarbeten, AK-arbeten införs och tusentals arbetslösa får bygga vägar, broar, järnvägar och fälla skog. Under det här decenniet växer en stor litteratur fram i Sverige. Här finns Gunnar Ekelöf med Sent på jorden. Hjalmar Gullberg med Andliga övningar, Kärlek i 20:e seklet och Att övervinna världen. Det här decenniet kommer Nils Ferlin med En döddansares visor, Barfotabarn och Goggles. Och det är nu Agnes von Krusenstjerna skriver sina romaner om fröknarna från Palen. Men det är en annan litteratur som kommer att plöja den bredaste fåran i 30-talets litterära landskap, som kommer att vara unik inte bara här utan i världen. Det är den svenska arbetardiktningen, proletärromanen. Det är nu de stora självlärda författarna, autodidakterna, träder fram. De kommer samtliga från enkla förhållanden och ingen har mer än folkskolans få år i bagaget. Här möter vi bland andra Ivar Lo-Johansson, Arthur Lundqvist, Jan Fridegård, Harry Martinsson, Vilhelm Moberg, Erik Asklund, Moa Martinsson, Eivind Jonsson, Rudolf Wernlund. Gemensamt för dem allesammans är att de haft en hård och svår uppväxt med djupa erfarenheter av fattigdom och slit, arbetslöshet och förnedring. Och att det är dessa sina egna erfarenheter de låter sitt skrivande passera igenom. Jan Fridegård kan berätta om hur det var när han själv gick utan arbete. Ibland kunde man få ett tillfälligt påhugg. Jag arbetade just nu här nere på stranden med att lossa tegel. Men det var hårt. På 10 minuter så började händerna blöda. Och jag fick förskott att köpa ett par älghudshandskar. Och sedan slet man upp ett par sådana varje dag. Men i regel så stod vi i våra köer och det kom inte in några platser. Det lyste en klocka så fick man en stämpel på kortet och gå vidare. Det kunde väl finnas kanske 2 platser i hela Stockholm. Ett lager där, en express där. Och man gick ju däråt. För att finna att det kunde stå 30-50 stycken i kö utanför. Och för en något plågad arbetsgivare var ju att ta den första hyggliga karen som stod först i kön. Och vi andra gick hem. Tysta, smutsiga, kuvade. Svenska i varje detalj. Författarna tar ofta sin utgångspunkt i den kroppsarbetande människans liv och villkor. De lyfter fram torpare och statare, arbetare och sjömän ur anonymiteten och ger dem liv och ansikte, identitet och röst. De blottlägger och beskriver en svensk verklighet som den dominerande borgerliga litteraturen inte befattar sig med. Och för många läsare innebär det upptäckten av ett nytt och tidigare okänt land. Ämnesvalet uttrycker Moa Martinsson så här. Det är ju de många och följaktligen är det där som det händer någonting. Jag anser det vara det enda värt att skriva om. Det
det arbetande folket och kärleken. Realism, skriven på ett språk som vanligt folk begriper. Aldrig insmickrande, sentimental eller romantiserande. Det är ett kännetecken på arbetarriktningen. Det är också en litteratur som kräver förändring, till skillnad från den samhällsbevarande, borgerliga litteraturen. Inte via slagord och demagogi, utan genom sitt blotta innehåll. En sådan litteratur mottar förlagen först inte med någon större förtjusning. Detsamma gäller för kritikerna. Men den har en kraft och vitalitet som i längden inte går att förneka eller motstå. Och snart lovordas den av både förlag och kritiker. Och upplagorna växer. Arbetarförfattarna kände sin samtid och de skrev den bättre än de flesta. Men de hade samtidigt lämnat den. De såg framåt och ville längre. De trodde på den nya människan, den befriade arbetaren, den nya kvinnan och den nya tiden. På ett sätt så stämmer ju det därför att vad vi accepterade, det var inte tiden, men livet. Vi hade var liksom färdiga med tiden. Vi hade till och med struket ut det nästan medvetet. Vi ville livet på med en ny manifestation. Och det var kanske det som jag tycker är det kvarstående och som man alltid håller fortfarande på. En del av debatten kring arbetarförfattarna kom att handla om valet av ämne. Många ansåg att kroppsarbetande människors liv och vardag inte passade för litterär gestaltning. Det var för simpelt och ointressant. Samtidigt ställdes formen under hård debatt. Arbetardiktarna ansåg att modern tid också krävde och tillät modern form. De bröt med tidens bundna rim och meter. Det här diskuteras livligt under Klara-debatten, där konstellationen Fem unga går i svaromål. Gruppen består av Erik Asklund, Josef Källgren, Harry Martinsson, Gustav Sandgren och Arthur Lundqvist. Men nog måste man säga att recensenterna uppehöll sig väldigt mycket vid det och sa att det här kan inte vara dikt, för det finns inte rim och meter. Och alltså är det en slags sönderhackad prosa bara. Och det kan man ju påstå naturligtvis. Men i och med att man hade sagt det så tyckte de hade sagt allting. Och det liksom var ingenting kvar. Det fanns ingen poesi, det fanns inget innehåll, ingenting. Utan det var bara borta. Samtidens ekonomiska och politiska allvar gör att flera författare börjar underordna sin konst partipolitiken. Kraven ställs också på arbetarförfattarna, av bland andra Ture Nerman. Dikten ska vara propaganda. Ja, de vill ha partiengagemang. Vi var ju nog radikala på många sätt, men vi var ju inte alls partibetonade. Och både Nerman och Ljungdahl till exempel, som förekommer rätt mycket i sammanhanget, de vill ju bara att det skulle vara partipoesi där man tydligt kan utläsa en propaganda för partiet och dess idéer. Man hade ju alla skäl att vara politiskt fanatiker egentligen med mot den bakgrunden som man hade med arbetslöshet och fortsatt hotande depression på alla tänkbara områden. Men samtidigt var man ju tvungen att försöka bevara sin integritet när det gällde dikten. Ja, det var väl också en konflikt mellan konstnärlig radikalism och politisk som den gången på något sätt inte stämde överens, inte drog jämnt. Antagligen därför att den politiska radikalismen konstnärligt sett var så eftersläpande. Att det fanns ett avstånd att överbygga någonting, att lyfta upp på något sätt. Och det var det som måste göras. Arbetardiktarna gör upp med mycket av sin tids orättvisor och fördomar. De prövar nya former i dikten och ger både den och romanen ett nytt innehåll, en ny riktning. De visar att uppbrottet är nödvändigt för att friheten ska kunna erövras. Och de skriver inte bara det arbetande folkets historia. De visar också att det är just detta arbetande folk, de stora berättarna,
de stora diktarna kan resa sig. Ja, här har vi den officiella bilden av det historiska och litteraturhistoriska 30-talet. Mm. Som sparkar igång med de fem unga. Ja, jo, man ska placera in Moa i det, vilket alltså inte brukar göras. Så är det så här att hon kommer ju in i den här, ganska rakt mitt in i den här klicken av unga, självlärda, manliga författare från proletärmiljö. Och hon är då mycket äldre än dem, måste man tänka på. Och har hela det här halva livet, eller nästan hela arbetarklassen bakom sig, eftersom hon nu har levt som arbetarhustru och fembarnsmor redan. Och när hon kommer in i den här gruppen så sker det mycket genom att hon gifter sig med Harry Martinsson. Och de kommer hit till torpet och här äter de hennes goda mat och sen diskuterar de litteratur och den nya litteraturen, ny form för ett nytt innehåll. Och de är väldigt målmedvetna och ambitiösa. Och kring de 20 är de i år räknat. Mm. Och det, i det här reportaget som vi såg så trycktes ju ganska mycket på det sociala engagemanget och på klasserfarenheterna. Och det är klart att de fanns. Om man summerar Ivar Lo-Johanssons författarskap eller Fridegård så finns ju allt detta och för Ivar Lo blir ju viktigare och viktigare. Men det var ju inte med ett sånt program som de revolterade mot den borgerliga litteraturen. Utan det var ju med, det var ju med underlivsmystik. Ja, underlivsmystik, det anklagades Moa för. Men jag skulle vilja säga att det de har är ju en, alltså vad de, det, är alldeles, det nya de kommer med, det är ju en slags uppfattning om att de ska bryta sexualtabun, va? Och de ska skriva om erotiken på ett nytt sätt. Och det gör de. Med hjälp av Freud och D.H. Lawrence. Ja, just det öppnar upp någonting. Och de finner ett språk där. Och det blir ju ofta bra. Men för Moas del, man kan säga, om, vad går det ut på? Vad Moa gör är att hon går i dialog med dem. Hon blir provocerad av den kvinnobild som de med nödvändighet har. Som man ska kunna beskriva som en ungmanlig önskedröm om den ständigt villiga, mycket unga kvinnan. Och det blir hon provocerad av, va? Det kan vara som när Arthur Lundqvist till exempel 1932, han säger: ni kvinnor, varför vill ni vara lika blank metall? Det vill säga samhällsvarelser, eller hur du vill, moderna kvinnor. Ni är ju mull och åker med rika mjölkådror. Ni är trädklädda med grön bark. Och given nakna åt juni i molnens varma regn och ta emot vindarna med virvlande frön och sådant. Och där går Moa i polemik. Du ser, du har redan träden där, va? Kvinnor och äppelträd heter hennes debutroman. Och det hon går emot är den här väldigt förenklade bilden av kvinnan som då på något sätt kulminerar med att den unga mannen i romanen får till den med den här kvinnan på höskullen eller i grottan. Det är väldigt mycket sån där grottmans dröm om kvinnan. Och sen så släpper de det, för att där är inte de intresserade längre. Och Moa kommer in då med hela den, det som faller ur deras fokus, va? Som är kvinnans sexuella verklighet efter den där midsommarnattens famtag på höskullen. För vad händer då? Blir hon med barn så märker det hela hennes liv. Och det här var ju ingenting som intresserade dem litterärt. Nej. Men för Moa så handlade det om inte att bara sätta sig i försvar, inte bara att berätta dessa urhistorier, utan att i modernismen plocka in ett annat tema. Jo, alltså hon lär sig mycket av det här också, kan man säga. Hon är del i de här diskussionerna. Det passar henne jättebra. Nytt innehåll har hon. Hon har alltså kvinnoverkligheten. Och den kvinnliga sexualiteten, det är det nya. Och hon har ganska lätt att skriva det i en ny form, va? Därför att det passar henne att det ska vara mer talspråkligt, mer direkt, så, litterärt språk. Så att det gör hon. Hon är där är hon påverkad av den här ledande gruppens estetiska värderingar. Så det tar hon.
Men alltså hon gör då något helt nytt av det, va? Och framförallt täcker in den här nya verkligheten, sätter den på pränt. Men väldigt medvetet modernistiskt skriver hon Kvinnor i Äppelträd till exempel. Men kritikerna, de ser då bara den lösliga kompositionen. Alltså. Ja, du går ju igenom det här och analyserar Kvinnor och Äppelträd, sviten, den självbiografiska sviten om Mia, mor gifter sig, och, som den börjar med. Och belägger ju och visar att bakom det som kallades för impressionism och lösligt så finns det en mycket noggrann komposition med idéer, tidens kvinnodebatt och så vidare. Vad jag skulle vilja fråga dig, det är varför har ingen sett det för? Varför har man inte sett Mova som en lika nydanande författare som hennes manliga kollegor? Varför försvann hon? Ja, det har ju grubblat så oerhört mycket över. Jag kan bara se, det finns bara psykologiska förklaringar på det. Så om jag ska hårdra det, litteraturkritikerna har oftast varit män och i alla fall de ledande, och litteraturhistorikerna lika så. Och de har inte känt igen sig. Jag tänker mig att de har tagit Kvinnor i Äppelträd, bläddrat i den, och så har de letat efter en manlig hjälte som det händer någonting med. Och det gör det inte. Det finns män i de böckerna, men de är ju genomgående beskrivna utifrån ett kvinnligt perspektiv. Och då tycker de att ja, men den här boken handlar ju inte om någonting. Det kan ju inte vara stor litteratur om inte jag känner igen mig. Kritiker och litteraturhistoriker känner inte igen sig, säger du. Men det fanns väl fler? Det fanns en stor brukslitteratur som de inte heller kunde känna igen sig i. Ja, det var kvinnornas decennium, 30-talet. Mm. I väldigt hög grad. Alltså massor av kvinnliga debutanter och många kvinnliga författare som skrev. 1933 till exempel, på julen då, så toppades bestsellerlistan alltså av kvinnliga författare, etablerade kvinnliga författare som Selma Lagerlöf och Elin Wägner och Marika Stiernstedt. Och sen kom Dagmar Edqvist som var en av de här nya emancipationsförfattarinnorna tillsammans med Alice Lytkens. Och en av översättningsromanerna som sålde mest var av en norska, Sigrid Bo, hette Vi som går köksvägen. Och det var alltså en växande, de här kvinnorna som, yrkeskvinnorna där på 30-talet, det var en växande läsande publik, för de hade betalt fritid kan man säga. De hade i alla fall råd att läsa. Och de ville läsa om problem som intresserade dem. Hur skulle de kombinera sitt yrkesliv med ett kärleksliv och äktenskap? Mm. Och till exempel Alice Lytkens romaner heter då Kommer inte till middag. Och det är medicinforskaren Inga som inte kommer till middag. Och det tröttnar snart mannen, arkitekten, på. Ja. Alice Lytkens, ja, hon har ju inte bara i sina romaner skrivit om kvinnliga problem. Hon har ju gjort pionjärverk också med sin Kvinnans historia i tre delar. Och jag pratade med Alice Lytkens häromdagen. Du själv debuterade ju i början på 30-talet. Och sen 32. Har 32. Mm. Och sen har du skrivit 50-talet böcker. Ja, 53. Den 54 tror jag började på nu. Och kvinnans situation ur olika aspekter finns ju med i allting du har skrivit. Ja, det är ganska underligt. Va? Ja, det var nog min man egentligen som påverkade mig. Han var uppfostrad i Ellen Key-anda. Och jag var ju, ja, min pappa var läkare. Så barnläkare var han, men jag fick gå med honom redan när jag var ganska liten flicka, 10-12 år, i fattigkvarteren på se hur de hade det. Det var något fasansfullt. Och det var ju kvinnorna det gick ut ur, i högsta grad. Jag minns vi var på en liten smågata i Malmö. Och då var det modern låg sjuk i svår influensa. Och så låg killen full, hon låg på golvet på, jag vet inte vad hon hade under sig. Och så killen, hennes man, han låg full på en säng och sov. Och så stod där sju ungar. Och så sa pappa till den äldsta, jag minns hon hette Maria, flickan, hon var väl 9-10 år eller något sånt där. Nu ska du följa med mig ner. Och så gick vi ner i ett hökeri. Vet ni vad hökeri är? Ja, det var små affärer, så det, livsmedelsaffärer som de hade på hörnen.
var små enkla butiker. Och där köpte han bröd och smör och flera korvar. Och så fick jag följa henne tillbaka för att ingen skulle knycka det ifrån henne. Och det var bara ett exempel på hur hemskt fattigt det fanns ju inga understöd och ingenting. Malmö var en verklig fabrikstad då också, det hade det fortfarande. Och där var fattigdom som inte var av denna världen. Och så var han överläkare på någonting som heter barnsjukhuset. Och där fick de ta, där fick de bara ta emot barn som hade fyllt 3 år. Och då kom det in en unge som, det fanns änglamakare i Malmö. Och det var kvinnor, barnmorskor i allmänhet, som tog emot små så kallat oäkta barn. Och så svalt de ihjäl dem. Och så hade ju de som lämnade barnen, mödrarna, hade ju fått betala stora, stora pengar. Och så blev pappa kallad till, det var en polis som bara pappa skulle följa med och se. Jag minns väl var det låg i Malmö, på Norra Vallgatan var det väl. Och där så berättade, och så tog pappa ut den här ungen till, Kalle heter han, till sitt barnsjukhus. Och jag var säker, ungen var inte en alen lång. Och han var ju alldeles, jag har en bild i min kvinnans historia av den här ungen. Den var fullkomligt utmärglad. Och pappa fick liv i honom. Och han var där på barnsjukhus till han var 2,5 år eller sånt där. Och så skrev jag om honom, om det här fallet. Och jag har en bild av honom. Där han ligger som ett litet skelett fullkomligt. Och så när den här boken kom ut så hade han läst den. Och han hette Kalle. Jag vet nu vad han heter i efternamn. Och han bodde i närheten av Malmö och bara jag skulle komma och hälsa på honom. Och det brevet kan jag inte hitta. Jag kan ju inte annonsera efter Kalle. Kan jag göra det i sydsvenska? Det var så skojigt. Ja, han skulle väl vara en lite över 70 år eller något sånt där. Nej, lite över 60. För jag var ju 17-18 år när jag gick och tittade på det här. Men det var det mest upprörande. Och de kallades för änglamakerskorna, det här. Och det fanns väldigt gott om dem. Både i Malmö och här i Stockholm. Och det var sådana som köpte små oäkta barn. Av fina fruknar ofta. För att de skulle ju... Och sen så tog de livet av dem, så allt det gällde. Så hade de dött en naturlig död. När det blev romaner om den här verkligheten, vad tyckte samtiden när det började skrivas? Ja, jag har inte skrivit en roman om det här. Nej, men det påminner om Moa till exempel. Ja, Moas första böcker tror jag inte alls folk tyckte om. Jag vet inte hur hon fick med recensioner, men det var ju väl några som så var det med alla kvinnliga böcker. Det var det med mina också. Min första bok, det var nog ungefär likadant som Moa fick. Det blev så vansinnigt utskälld utav ett antal kvinnor. Bland annat Kelkyn i Svenska Dagbladet, hon var modekossus. Och hon slutade sen, jag vet inte, men Moa och jag pratar ofta om det här. Och då, hon slutade med det att det allra bästa hade varit om Alice Lytkens hade spolat ut hela manuskriptet på vis. Men Moa var en underbar människa. Hon tyckte väldigt mycket om att komma hit. Och så i det här huset, Röda Korset hade det för då, på den tiden. Och här var en portvakt i huset. Och Moa lånade väldigt mycket böcker. Hon lämnade dem alltid tillbaka, vilket människor inte gör alltid. Och så kom hon med ett stort bokpaket under varje armen. Och så frågade portvakten, var ska ni gå? Jo, jag ska upp till Lytkens. Ja, bud ska gå upp köksvägen. Och köksvägen den ligger långt, långt där borta. Och då var jag ute i köket och ringde det på dörren där. Och Moa kommer in. Och det är ju ingen hiss och sådär. Men Moa var lika glad. Hon sa, det gör ingenting. Det kör en kärring. Och en sån här gammal kärring körde hon upp köksvägen. Men hon var oerhört... Hon var rar Moa. Det är ingen som tror att hon var. Hon var hemskt förtjust i min man. Och när vår dotter gifte sig så hade vi bröllopsmiddag här hemma. Och då fick Ulrika... Min dotter välja vem hon ville ha. Moa först och främst. Och jag har massor med brev av Moa. Alltid. Det var likadant Sigurd Undset. Hon bodde här i 2 månader. Alltid hälsa dina kära barn. Så det, de var bussiga båda två. Läste ni varandras böcker, Moa och du? Ja då. Jag fick Moas böcker och hon fick mina. Men författare talar väldigt lite. Ja, hon tyckte väl om dem, antar jag. Det gjorde hon säkert. Annars hade hon nog sagt rent ut.
Jo, inte, jo, jag minns hon tyckte det var roligt för att det var en helt annan värld än hon hade upplevt. Och hon var ju mycket i stan. Sen fick hon ju stora ordentliga inkomster. Då bodde hon på Hotell Regina på Regeringsgatan. Och så fyllde Carl Gerhard 40 år. Och Moa hade träffat honom här. Det blev väldigt goda vänner. Och då blev Moa bjuden mig. Han hade en supi eller middag eller vad det var. Uppe i den lilla festvåningen på Royal. Eller, ja, Royal är det. Och vi var bara 14 personer. Och så skulle hon ha klänning. Och då skulle jag gå med henne och köpa. Och då skulle hon ha det finaste silke... Vad heter det? Sammet. Silkesammet, ja. Och någonting i blått. Och då magrade hon ner sig. Hon hade så snygg figur så ni kan inte drömma om. Hon var så stilig där. Svassade hon in. Då hade hon en liten annan attityd där. Hon var ju väldigt naturlig egentligen. Men då var hon lite, kunde hon vara lite till. Och då var hon också när hon uppträdde. Vi var på hemskt mycket bokattna tillsammans. Och då var hon en gång. Då blev jag faktiskt lite generad över henne. För då skulle hon läsa upp någonting eller berätta någonting. Och då går hon rakt fram på scenen, precis på rampen. Och så vände hon sig. Men då var hon var alldeles ogenerad. Vände hon sig om ett blick. Tycker ni inte jag är vacker? Det blev alldeles dödstyst i salongen. Hon hade underbart vackra ögon. Hon såg egentligen bra ut, Moa. Men hon var vacker var hon ju inte. Men ha detta modet. Hon drack inte, så det var inte någonting sånt. Hon drack ingenting. Och någon narkotika tror jag aldrig förekom. Men då blev det alldeles dödstyst i salongen. Ingen svarade än. Men hon var modig, Moa. Ja. Tala om berättare. Nästa söndag så kan vi se Alice Lytgens i tv igen i Berättelser ur bakfickan. Och då berättar hon en episod ur sin senaste roman, den 54, som utspelar sig på 1700-talet. Och i nästa vecka så kan vi höra både henne och dig, Ebba, i Riksradions P1s kulturtimmen tisdag och torsdag. Där ni hinner gå igenom det här betydligt grundligare. Mm. Men om vi ändå ska försöka hinna en liten bit till här. Både Alice Lytgens och Moa Martinsson är ju i högsta grad lästa fortfarande. De är ju inte... De har inte inrangerade i hyllorna, utan de toppar ju utlåningen på biblioteken. Amo gifter sig är ju Sveriges mest utlånade bok, har jag fått reda på, än idag. För Moas första del i den självbiografiska serien. Ja. Men vad är det då som gör hennes böcker så populära? Jag tror att det är den här kvinnan som hon skildrar. En speciell typ av kvinna som vi idag kan erkänna som hon är. Men som då var, det var något nytt, va? Det var samma sak kvinna, en passionerad kvinna med starka känslor. Både bittra känslor och väldigt kärleksfull också. Moderlig och samtidigt revolutionär i sin vilja att förändra verkligheten. Ett helt kapitel i boken, din bok, handlar ju just om den självbiografiska serien om Mia och om förhållandet mellan dottern och modern. Och där sägs ju saker som man förstår var dynamit om man verkligen läste. Inte bara den fina skildringen av tiden. Jo, men jag tror att speciellt kvinnor alltså har läst Mor gifter sig alltid på det sättet. Och därför fått sån enorm styrka, det märker jag nu. Och talar om Moa Martinsson för publik som jag har varit då. 86 gånger de sista 2 åren, så det är ganska mycket. Och jag märker att det finns en sån förståelse, alltså läsarna, de ser det här hos Moa och i den boken, där, som ju är helt unik därför att den skildrar en positiv modersgestalt. Det är verkligen fortfarande ganska ovanligt. Men det betyder ju inte att det skildras utifrån lilla Mias synvinkel. Och hon älskar sin mamma, men hon har också starka ambivalenta känslor inför henne. Och det är just det, och den spänningen där mellan henne, kärleken till
till mamman och så mammans kärlek till styrfadern. Så det blir en sån här spännande triangelhistoria som är väldigt laddad med drift, höll jag på att säga. Det är det också, men det är alltså passion, det är passionerat. Och det är det som gör att man kan inte släppa romanen. Så det är ett sånt genialt grepp på det här stoffet. Samtidigt så raskar den undan en otroligt detaljerad skildring av fattig Sverige då, där man verkligen känner vad de hade på fötterna och vad de stoppade i munnen eller vad de inte stoppade i munnen oftast då. Så det, det är den här dubbla, att hon lyckas förena det, det är helt suveränt. Och detta gjorde inte Moa Martinsson för att hon skrev automatiskt, utan det var hon mycket medveten om. Ja. Och det är ju det hon sa tidigare, att det spännande, det är arbetande folket och kärleken. Och då finns det där i ett nötskal. Kan vi inte sluta det här med att titta på 50-talets mycket självmedvetna, folkkära författarinna Moa Martinsson i ett gammalt tv-reportage? Det gör vi. Vad önskar hon då svenska folket under det nya året? Jag önskar... Jag får det med likadant hur jag önskar. Men skulle jag önska så är det förkovran i vett och hänsyn för varandra. Och för mig själv så skulle jag önska, fast jag vet hur förkomligt meningslösa önskningar är, om man inte kan sätta realitet bakom, så vill jag ändå önska att jag får ha min fantasi kvar. För önskan har med fantasi att göra. Och få ha mitt vett och mitt intresse för människan kvar. För det är ju något som ofrånkomligen tillhör en författare.